Vem är man egentligen som människa? Vem borde man vara och vem vill man vara? Saker som vi alla nog funderar mer och mindre på i olika perioder av livet. Så har även vår musikgäst idag, artisten Danny Saucedo, gjort. Och vi börjar med att titta på ett klipp när han kanske inte riktigt var den han ville vara. Och vad heter du? Danny heter jag. Danny. Vad ska du sjunga, Danny? I swear. Jag börjar. Mm-hmm. I see the questions in your eyes. I know what's weighing on your mind. You can be sure I know my part. And I swear by the moon and the stars and the skies, I'll be there, I'll be there, I swear. But like the shadow that's by your side, oh, I'll be there for better or worse until death do us part. I love you with every single beat of my heart, and I swear. Varmt välkommen, Danny. Vet du vad, man kommer inte undan om klippen. Nej. Så är det bara. Nej. Även om det är nästan 10 år sedan nu. Jag har insett det. Jag måste börja, när jag sitter i tv eller gör någonting i tv, så måste jag göra saker som jag inte kommer ångra. Jag måste tänka in i framtiden. Berätta, hur tänker du nu för de närmaste 10 minuterna? Att jag ska bara vara mig själv, ärlig. Det låter som en bra plan. Men du satt ju och tittade ner i bordet där. Ja, jag vill inte kolla på det där. men det är kul, det var en del av mig. Ja. Mm. Och vem var den där killen som stod där då? Roligt nog så den här killen där och killen här är mer lika varandra än killen jag varit däremellan. Så att det, på något sätt så har jag nog hittat tillbaka till den jag en gång var. Men på ett bättre sätt. Men jag var tvungen att ta en liten omväg och göra massa saker. Inte så liten omväg. 2012 var du med Melodifestivalen exempelvis. Ja. Du kom tvåa där, ett fantastiskt resultat, men du var inte särskilt nöjd med det. Mm. Året därpå så leder du Melodifestivalen, men du var inte så himla nöjd då heller. Nej, jag var inte så nöjd första gången jag kom tvåa, eller första gången jag kom trea. Jag har varit med ganska många gånger, men jag har alltid varit väldigt hård mot mig själv. Och det har också varit en drivkraft, men samtidigt så i den här jakten av att vinna saker så tappar man bort det viktiga. Det blir så mycket yttre faktorer. Och speciellt i ett arbete där man jobbar, man är ytlig liksom. Det är yta som gäller. Och det knuffade mig in i ett hörn som jag trodde att jag var bekväm i. Men nu när jag tittar i backspegeln så inser jag bara att jag inte varit mig själv på alldeles för många år. Och, men hur blev det så då? Jag tror att det är... Nej, men just det att man börjar se på sig själv utifrån andra. Jag börjar titta på mig själv genom andras ögon och jag börjar döma mig själv efter mina prestationer. Och det är livsfarligt, för då är det jag gör som gör den jag är. Och så är det ju inte. Jag är ju den jag är. Och det jag gör ska inte påverka. Det är två separata saker, men... Det är ganska svårt att fatta när man är 20 bast och helt plötsligt så blir man popsnöre och alla vill göra någonting med en liksom. Så du drogs med helt enkelt? Ja, man drogs med, verkligen. Och idag känns det bra att ha gått igenom det, men jag skulle samtidigt vilja, jag menar, hjälpa andra som drömmer om samma sak som jag drömmer om, eller drömde om, att kanske ha ett bättre ankare. Kanske veta vad man inte ska göra. Och... Vad var det du gjorde som blev fel då? Vad skulle du... Jag skulle nog gärna velat ha haft typ som en mentor. Jag har ju haft fantastiska människor runt omkring mig hela min karriär som har jobbat med mig. Men vi har ju alla varit blinda för... liksom framgången har varit vår morot hela tiden. Mm. Men i den processen så tappar man bort sig själv. På något sätt. Och det har nog även de kanske gjort utan att de ser det. Men det skulle vara bra för alla artister eller alla
celebra människor, att ha en mentor eller någon tryggt ankare. Jag hade tryggt ankare, men det var också en person som jag försummade i min förvirring. Det? Ja, men det var en flickvän som jag hade, och det var ett ankare, en trygghet liksom, som jag slarvar bort. Vem har du som är din mentor och ditt ankare idag? Idag, ja, mamma finns ju. Mamma är mitt ankare, sen min brorsa och min farsa, och sen har jag en flickvän som håller mig ner på jorden också. Men det är också... Men mamma måste ha funnits där hela tiden. Ja, absolut. Men man blir ju obstinat när det kommer till ens föräldrar. Lyssnar man ju väldigt lite på till slut. Och man måste också gå på sina minor, tror jag. Men jag skulle ändå vilja bara vara ett exempel för många som jag vet så här, kommer fram till mig och bara, du verkar leva perfekta livet, du är stjärna och du har pengar och sen är allting bra. För att parafrasera Jim Carrey, som är en väldigt vettig person, förutom att han är väldigt rolig, så säger han så här, jag önskar att alla människor fick bli rika och kända, så att de fick förstå att det verkligen inte är svaret på alla frågor, för folk tror det. Men det är inte, det är snarare tvärtom. Det bara gör det mer förvirrat. För pengar gör så att du bara skaffar dig en mur. Och mer pengar blir mer murar och kameror. Och så mer pengar blir liksom... Du bara låser in dig själv. Så pengar är ett fantastiskt medel att kunna göra saker med. Men det är absolut inte målet med livet. Men hur lever du idag då? Just i förhållande till liksom, berömmelse och pengar och alltså jag glömmer ibland att jag är känd, att folk känner igen mig. Det gör jag, och jag lägger ingen egen värdering i det liksom. Försöker, det är såklart svårt, men folk gullar ju med mig också utan att jag vet om det. Jag får höra från poler bara, men den personen var inte lika skön mot mig som den var mot dig. Så att jag förstår ju att jag lever i någon slags sockervaddsvärld också. Men det jag försöker sända ut är bara bra energi och kärlek. Jag försöker sprida positiv energi. Och de som vill lyssna på mig, mina fans och de som följer mig på sociala medier, de försöker nå ut och komma ut med ett bra budskap om vad som faktiskt är viktigt istället för... Det som premieras oftast i media. Alltså. Du vill till och med, du vill ut och föreläsa i skolan, ja, till och med. Jag håller på att skriva en föreläsning. Vad heter den? Det vet jag inte än. Livet kanske. Du måste komma på något bra här. Men jag vill gärna komma ut och snacka med ungdomar. För dem att förstå att investera i sig själva. Inte investera i yttre saker och sen bara fråga de här eleverna. Varför ser ni exakt likadan ut? Varför lyssnar ni på samma saker? Varför skiljer ni inte er ifrån varandra mer? Människor måste bara få hitta sig själva, men det känns som att de letar efter svaren i alla andra. Det är så här, kan inte jag få lära känna mig genom dig? Så vem är du först? Varför älskar du dig inte själv? Den här världen är ju så sjuk. Kolla bara vad som händer nu på nyheterna. Det är oroligheter, det är så mycket vidrigheter som sker, och det är bara för att folk är så rädda, och rädslan kommer från att inte älska, från att vara, det är raka motsatsen liksom, icke-trygghet. Det är ju lite det som faktiskt står som himlen, ja, handlar absolut om, kan man säga, vilket är en av den andra låtar. Vi kollar på ett klipp med den. Ja. Vad är det handlar om, den här låten? Den här låten handlar om att försöka... Det är egentligen... Jag hittar lite med näven till alla skenheliga människor där ute som är troende inom vilken religion som helst och säger att... Så incitamentet för religion är ju kärlek och att vi ska lyfta upp varandra. Där vi ska... Eller hur?
Men jag tycker inte det ser ut så runt om i världen. Och alla är så jävla religiösa, ursäkta uttrycket. Och då blir jag så här, men lev som du lär. Eller säg inte att du är kristen eller troende. Eller om du inte går efter de här incitamenten. Mm. Och samtidigt berättar jag om en person som heter Billy, som jag lärde känna för några år sedan, en hemlös man. Hans tragiska barndom, hur han blev misshandlad och tvångsinjicerad med heroin och våldtagen. Och han fick en otroligt dålig start i sitt liv. Och så kan människor gå förbi en hemlös människa och döma ut den personen väldigt fort, eller bara en tiggare, utan att tänka, vad har den här människan varit med om? Och genom att berätta Billys historia så hoppas jag få att skapa empati hos människor, att folk ska få förståelse för att det här är en pojke som fick så jävla mycket stryk och hamnade sjukt snett. Och därför har han blivit den här personen. Så man kan inte döma och alltså så här, man måste förstå alltid. Mm. Alltid försöka förstå. Ditt engagemang märks tydligt också i din musik och dina nya låtar på svenska. Det måste fråga, vad är tröjan? Snygg. Ja, jag tänkte vara lite opportunist och sitta i tv och tycka det jag tycker. Tycker jag är bra. Ja. Tack bra. För att du är här. Vi ska lyssna på just den låten sen, ja, lite senare också. Så som himlen. Tack, Danny. Tack.